Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag blir det inte vilken video som helst, utan idag så blir det en riktig life update. Och medans jag ska uppdatera er lite om vad som händer i livet, så tänker jag att jag ska ta bort sminket med er. Och då så tänkte jag, varför inte göra en get unready with me. Jag tycker att det är väldigt mysigt att titta på, men också att göra. För att ta bort sminket, det är ju bästa tiden på dygnet. Det är det faktiskt. Alltså jag älskar smink hur mycket som helst, men just känslan att ta bort det är ju så trevligt. Så jag tänker att vi ska ta bort lite smink, och jag har även, om jag hinner, brynfärg. Så jag tänkte ta och färga brynen. Tagit upp ett glas vin, jag tyckte att det var värt idag faktiskt. Så nu hoppas jag att ni vill hänga med mig ikväll. Klockan är faktiskt 9 på kvällen, och jag ska gå och lägga mig alldeles strax. Jag ska upp imorgon klockan 8 och ha ett, vad ska man säga, och ha en genomgång av mitt arbete. Som jag har gjort, för det är ju hänt saker här. Gud, du kan inte ha sånt där när du ska vara med på film, va? Det kan inte ha. Det har ju hänt mycket saker i mitt liv. Jag tycker att vi börjar med att ta bort lite smink. Jag kommer att börja med att gå in med såna här cleansing wipes ifrån Nivea. Jag brukar aldrig använda såna här. Faktiskt, aldrig. Men jag tänker, det är perfekt att göra när man sitter i en video så här. För jag har inte vatten här. Så att de kommer jag att använda. Sen har jag även micellärvatten och bomullsrondeller som jag kan använda. Jag tror inte vi gillar den där. Men det har ju som sagt hänt mycket saker i mitt life. Jag sitter ju här med en hund i en ny lägenhet liksom. Nu är det inte ny för er. Vill du ha en leksak? Det kan vi ta. Jag får lite trevligt. Det är mycket saker som har hänt som sagt. Jag har ett hårband om jag vill. Men jag har ju så kort hår nu. Som ni har sett. Så att, no need for that. Det som har hänt är ju egentligen att jag har ju flyttat. Ni har sett flyttvlogg. Jag har skaffat hund, det vet ni. Det här är liksom lite gammal info. Bra, du kan sitta där. Titta på vad jag håller på med. Och sen så har jag varit i Spanien. Och det har ni också sett en video på. Och sen så det största är ju att jag har börjat plugga. Så jag har börjat plugga. Och jag har inte börjat plugga vad som helst. Utan jag har börjat plugga online video creator. Det är väldigt mycket blandat. Men till största del så är det ett rörligt material. Det utbildningen går ut på är ju rörligt material. Så det är allt mellan marknadsföring, hur du redigerar, hur du filmar, hur du sätter upp, hur du planerar, storytelling. Det är hur mycket saker som helst, och det är så himla brett. Samtidigt som vi får lära oss i detalj med väldigt mycket saker. I look handsome. I look pretty. Yes. Så det är egentligen det som jag har börjat plugga. Online video creator. Och alltså, jag lever mitt bästa liv. Jag lever mitt bästa liv. Det här gick ju lite sådär. De här var inte jättebra. Så jag kommer att ta en makeup remover som är för vattenfast smink. Och så har jag såna här återanvändningsbara bomullsrondeller. Så det kommer jag ta. Nej, men så jag har börjat plugga det, och det är liksom fullt ös. Jag har gjort flera olika projekt. Det första vi gjorde var egentligen bara små saker, så de kommer jag inte klippa in. Men sen så skulle vi göra en typ av stumfilm, eller ett visuellt berättande som de kallar det. Vill du lukta på den också? Jag måste få lukta på allt så att han vet att det inte är något kul för honom. Så att det inte är något ätbart. För det är oftast det han tror. Visuellt berättande. Vi skulle alltså att göra ett klipp på max 60 sekunder, där vi skulle berätta en historia med hjälp av bara videos. Så ingen text eller tal liksom, eller musik eller något sånt. Nej! Här tar jag den. Så det var det första vi gjorde. Det andra jag gjorde var ett personporträtt. Och sen så gjorde jag en annonsfilm, och det valde jag att göra på Bens mat. Den kan jag också klippa in här. Så att nu kommer det att vara i ett år så kommer jag plugga det här, så det kommer vara nu till hösten och sen till våren.
Och jag är sjukligt taggad och det är så himla kul. Så mycket eget arbete och så himla mycket... Just det, jag hade en till. Så mycket eget arbete och så mycket liksom praktiskt. För att det vi gör egentligen är att vi får göra allt från start till slut. Så att vi liksom ska planera, vi får vissa projekt vi ska göra och så ska vi planera det. Sen ska vi såklart genomföra det, då måste man ju tänka på väldigt mycket. Var ska vi sitta, var ska vi göra, var ska jag filma, hur ska ljudet vara, hur ska ljuset vara. Det är så himla mycket och det är ju allt det här som jag tycker är så himla kul. Sen är det ju då att vi ska filma också. Och då är det en massa saker att tänka på såklart. Och sen det sista är ju att allting ska liksom gå ihop så att vi ska redigera det. Ibland så har vi direktiv att det inte ska vara någon text, ibland ska det vara text och så är det ju olika beroende på om det ska vara en annons eller ska det vara ett personporträtt. Ja, alltså beroende på vad det ska vara. Men jag är i alla fall sjukt taggad. Jag vill ni veta mer om utbildningen och typ hänga med lite så får ni jättegärna skriva en kommentar. Då skulle jag ju kunna filma lite när jag gör vissa saker för om ni också skulle tycka att det var kul. Jag vet ju att ni är flera som följer mig som också har YouTube-kanaler och tycker sånt här är väldigt kul. Så att det hade ju kunnat vara roligt. Så, nu har jag fått bort i princip allt smink. Så jag tänker att jag bara ska gå och skölja ansiktet. Sen fortsätter vi. Kom hit! Kom! Kom ja! Var lite sur på mig att jag inte har gett någon uppmärksamhet. Kom då! Ja, jag dricker vin. Ibland är det så. Kom. Så. Jag ska testa en liten sak. Det är nämligen ett par peel pads, eller face peel pads, som är ifrån Dr. Dennis Gross. Gross. Jag vet inte riktigt hur man säger det. Det är i alla fall två peel pads. För anti-aging och för att exfoliera. Så att det ska bli spännande att se. Oj. Jag fick hem de här när jag beställde hudvård någon gång. Jag kommer inte ihåg vad det var riktigt. Jag ska läsa vad vi ska göra. Okej. Okay. Den här ska vi alltså... Den första ska vi massera in tills den blir torr i ansiktet. Och sen låter det verka i 2 minuter. Så vi gör väl det. Just det. Jag ska sätta på hårbandet för jag kände att det behövdes. Det mest irriterande jag tycker är att titta på YouTube och på Instagram är när håret är i ansiktet. Det är inte en vibe om man säger så. Nu börjar vi. Så egentligen så har mitt liv just nu bestått av väldigt mycket plugg. Och jag har valt att fokusera, som det ser ut nu, 100% på plugget. Faktiskt. För att jag tycker att det här är så himla kul. Och ni vet ju hur mycket jag älskar att hålla på med YouTube, älskar att hålla på med Instagram och allt sånt där. För jag tänker, det här är ju hur bra som helst att bara köra på nu 100%. Jag kommer även att försöka fokusera ännu mer på min YouTube-kanal och på min Instagram. Så ni får jättegärna följa mig på hildahintsemme2e på slutet på min Instagram. Så det är det jag har tänkt att göra nu i höst och i vår. Kommer jag bli fullt fokus på det här. Och planen är ju att fortsätta med mina sociala medier och att börja jobba som redigerare när jag är klar. Jag är otroligt taggad. Så att vi håller tummarna att allting blir så bra som möjligt. Men det vet jag att det kommer bli för att jag ser liksom ingen annan, inget annat framöver. Utan jag ser bara att det kommer vara positivt och kul och bra. Och jag är så sjukt taggad och jag är så glad bara. Så det är en väldigt stor sak som har hänt i mitt liv. Och lite allmänt typ hur jag mår och så mår jag bättre än någonsin. Oj, var det där lätt stelt. Bättre än någonsin. Nej, men jag mår väldigt, väldigt bra. Och jag känner mig så taggad. Alltså bara på lifet. Och... jag är så glad att vi har flyttat till den här lägenheten. Och jag är så glad att vi har skaffat Benz. Alltså hur kan man älska alltså en varelse så mycket? Det är ju faktiskt helt otroligt.
Så jag är, ja, jag bara tittar på honom när jag är kär typ. Så livet är good. Nu tar jag på halsen också, det är jätteviktigt. Glöm inte halsen när ni håller på. Så det är egentligen updaten just nu. Och för er som undrar så mår Bens väldigt bra. Han lever loppan, han har blivit så stor. Som ni såg nu på videon. Gud vad det här kändes bara klint och fräscht, måste jag bara säga. Jag har ju varit utomlands, jag känner att jag behöver liksom lite uppfräschning. För när jag var i Spanien så var min hy kaos. Alltså det var fullkomligt kaos. Så det känns skönt att ha kommit tillbaka och att den har lugnat sig lite. Sådär. Nu ska jag sätta timer på 2 minuter. Sen ska vi köra med nästa steg. Jag bad er att ställa lite frågor på Instagram, så jag tänker att jag ska gå igenom lite vad ni ställt för frågor. En fråga var ju här, hur känns livet nu när du funnit ny kärlek och skaffat hund? Och alltså livet känns magnifik. Nej, det känns verkligen jättebra och jag är lyckligare än någonsin. Eller jag är så himla lycklig nu och så tillfreds. Allting känns bara så bra och det känns som att vi börjar, alltså allting börjar falla på plats här i lägenheten också. Det är fortfarande lite tid kvar. Alltså det tar tid att komma in i en ny lägenhet. Och liksom allt hur allt ska vara i lägenheten. Och ni vet ju hur mycket jag älskar inredning och bara fixa och dona. Så att det tar sin lilla tid. Det gör verkligen det. Hur mår du? Fick jag en fråga. Supergulligt att du ställer den frågan. Som sagt, som jag sa innan nu då, är att jag mår väldigt, väldigt bra. Väldigt taggad på livet. Så har jag fått en kommentar. Vill se en inredningsvideo från nya lägenheten. Absolut, det kommer att komma. Ni vet, när man flyttat in i en lägenhet, man säger hela tiden, det är inte klart, det är inte klart, det är inte klart. Och man vill inte visa, liksom, det här är min nya lägenhet förrän det är klart. Det känns bara fel. För att jag vill liksom kunna stå för det jag visar. Om jag verkligen gör en inredningsvideo, alltså en apartment tour, då vill jag ju verkligen att det ska vara 100% så att det verkligen ser riktigt nice ut. Så att därför har det inte kommit än, men det kommer. Oj. Nu var det nästa steg. Bens vart helt chockad. Då ska vi se vad som står. Applicera servett nummer 2 på samma sätt. Använd sedan dina ordinarie produkter så som serum. Aha. Då så. Det var inte så svårt. Då tar vi servett nummer Dodos. Hur den känns nu är att den känns lite reaktiv. Du kanske ser att jag är lite lätt rosig. Svårt att se när jag har studiolampa på. Men jag känner att den är lite liksom lätt irriterad. Lite så. Men jag har ju också känslig hy så att det här kan ju vara för mycket för mig. Men det får vi se sen. Jag har i alla fall haft de här liggandes i så många månader så jag tänkte att det är lika bra att fixa det nu så att de inte blir gamla. Så att vi kan använda dem igen. Framtidsplaner, hur ser livet ut om 5 år? Riktigt bra fråga du. Det vet jag faktiskt inte. Planerna som jag vet är att jag planerar att jobba med redigering eller filmproduktion. Någon typ av, ja, det här jag pluggar då. Så någonting sånt. Och att mina sociala medier lägger ännu mer fokus på. Sen är det väl inom lång sikt skaffa en till hund kanske. Får se. Det jag vet är ju yrkesmässigt har jag en väldigt tydlig bild. Så ja. Framtida planer, jobb, barn, kanske Derek kan vara med och svara på frågor. Ja, det ska jag, hoppas jag att han vill. Kanske nästa video, vi får se. Får se när han kommer till rutan, om man säger så. Men, den här luktar liksom oklart, skulle jag vilja säga. Off topic för det, men ja. Men ja, det blir ju väldigt mycket frågor om framtid och barn och allt sånt där. När man börjar, alltså jag ska inte säga komma upp i åldern, men det beror väl på vem man frågar. Men ja, jag blir ju 28 nu om 2 veckor, så att en vecka nästan.
10 dagar exakt. Så att det är klart att folk börjar att fråga. Och såklart en framtid med Derek och med Benz är ju självklart. Och sen så vet jag inte. Jag vill ju så småningom ha hus också, såklart. Eller såklart, det är väl inte såklart. Men jag vill verkligen det. Både för min egen skull men också för Bens skull. För att han hade mått så bra av det. Nu tänker jag att vi ska färga lite ögonbryn. För er som undrar vad jag använder för ögonbrynsfärg så är det Reflecto Sill. Jag använder mig av deras oxidantkräm och sen deras färg. Och jag använder den i färgen Natural Brown, nummer 3. Hallå! Hej! Hej! Jag ringde Derek nu och frågade om vi skulle på bio imorgon. Så himla mysigt. Klart man säger ja! Vi ska se Top Gun 2. Och jag har ju hört musikvideon som Lady Gaga, eller musiken som Lady Gaga spelar i den. Och jag är obsess, så att jag är taggad på att se den. Jag har i typ 1 centimeter kanske av den och typ 6 droppar ish. Alltså nu vet jag inte riktigt om det är exakt så, men det är så att desto mer av utvecklingsemulsionen du tar, desto snabbare verkar färgen. Så har du stressigt kan du ta lite mer utav den, så går det lite snabbare. Så jag lägger väl bara på här. Jag tycker att det är väldigt snyggt att ha mörka bryn när man har det här ljusa håret faktiskt. Och frågor om mitt hår. Jag tar väl bara lite rent allmänt som ni har typ sagt på Instagram och på YouTube och så. Och ställt frågor till mig. Jag gjorde ju så att jag klippte mitt hår hemma. Det blev inte som tänkt. Vilket resulterade i att jag klippte av håret. Och jag är så himla nöjd över det beslutet. Alltså jag älskar det här. Och det är så jäkla skönt. Alltså det är verkligen underskattat att ha kort hår. Jag saknar att inte kunna sätta upp det och göra mina frisyrer. Men desto mer det kommer växa, desto mer kommer jag ju kunna fixa och dona med det. Det är inte så att jag vill ha det långt, men gärna lite längre och typ lite längre lugg liksom. Men det tar vi när det kommer. Men jag är i alla fall jättenöjd och jag har fått så mycket kärlek av er av det. Och ni tycker att det passar mig så bra och jag blir så glad då. Extra glad när man gör någonting som är utanför en comfort zone. För att grejen, jag är ju mitt hår. Du vet ju ni som följer mig att jag är mitt hår. Det är ju bara så. Inte såklart hela jag, men väldigt mycket utav mig är ju mitt hår. Just för att det är det som jag, det är det som är jag på YouTube. För det är ju på YouTube jag har fixat och donat med hår. Det var ju där allting började och det var där jag liksom har fått min största följarskara. Så att för mig att klippa av håret blir ju lite för mitt typ varumärke eller vad man ska säga. Så blir det ju lite annorlunda. Samtidigt som det är precis allt som jag står för. Just för att jag är en sån som testar nya saker och vågar oftast göra väldigt tokiga saker med mitt hår. Men det var ju just nu, vad gör jag för lösning? Men det var ju just det här att klippa håret så pass kort så att jag liksom inte kan göra så mycket med det. Det var väl det som var den största grejen för mig. Men jag är så glad att jag har gjort det och jag hoppas att jag kan inspirera några andra att bara göra som ni själv känner med ert hår. Sen också så vill jag säga det att för första gången i mitt liv så var jag verkligen ledsen över vad jag gjorde med mitt hår. Så att också det är en liten hands up att tycker du att det är lite jobbigt med hår och så att göra en sån stor förändring, det kan leda till väldigt mycket ångest. Jag har ju haft ångest över mitt hår, alltså sen jag klippte det och ja, det har varit väldigt mycket olika. Och det har jag ju inte haft på samma sätt förr. Men det här var liksom en sån stor omställning. Så att jag kan ju säga det att bara för att jag tycker att det är snyggt nu och så betyder inte det att jag gjorde det från början. Så att jag har haft det lite kämpigt med min hjärna.
Om ni förstår vad jag menar. Jag tror att alla som typ har gjort en lite större förändring med sitt utseende förstår vad det är jag menar. Jag orkar inte hämta tops, så jag tar liksom mitt finger på, så det här är inte jättebra. Det blir liksom inte så där extremt raka linjer. Så. Men så det här med mitt hår är liksom det bästa jag gjort, men också det värsta jag gjort, om ni förstår vad jag menar. Och det var typ skönt för mig att fucka upp mitt hår som jag gjorde innan, för att förstå att ja, det är bara hår, men samtidigt, även fast jag bara tycker att det är hår, så betyder det ändå en del. Alltså det är, jag är så himla kluven i hela den grejen, för att ja, för att jag hade väldigt mycket ångest när jag snurrade till det hela. Min hy efter de här peelpadsen känns väldigt bra ändå. Jo, återigen till det här med mitt hår. Att det jag gjorde var att jag klippte ju det och det blev inte så bra hemma. Så då när jag åkte till Spanien så valde jag att klippa mig där. Klippte mig, kom ut och grinade först. Men sen så släppte det. Och jag förstod liksom att det handlade väldigt mycket om stylingen. Alltså hon som gjorde mitt hår puffade upp det. Och jag hatar puff. Det är liksom därför jag ville också gå ifrån min bob jag har haft. Just för att det blir så jävla fluffigt. Och det gillar jag inte. För att jag har väldigt mycket hår. Så att det har liksom fluffat till sig väldigt mycket. Och det var det jag inte ville ha. Det sa jag till henne också liksom. Så att när jag kom ut därifrån så var det väldigt fluffigt. Så jag började grina. Sen så tog jag mig samman och började liksom fixa håret och styla och se och sminka mig och sådär. Och då kändes det mycket bättre efter ett tag. Men jag gillade inte färgen, för då var det liksom min orangea färg. Fast att jag hade gjort några ljusa slingor här fram. Så då var jag så här, gud nej, jag kommer att bleka håret så att det blir helt ljust. För då kommer jag i alla fall känna mig mer bekväm. Så det gjorde jag i Spanien direkt efter jag hade varit hos frissan. Blekte jag håret och blev så himla mycket mer nöjd. Sen så blektes jag håret lite i Spanien också, så att det blev verkligen vitt. Så det är väl min story om håret. Och nu har jag bara fortsatt tagit hand om det, använt silverschampo så att det håller sig kallt. Så jag kommer fortsätta antagligen som det ser ut nu. Att bleka botten. För att jag gillar verkligen det här ljusa. När jag har den här korta frisyren. Men sen vet man ju aldrig. Ni vet ju. Så får vi se hur jag gör med liksom längden och så. Jag vill ju som sagt spara ut det lite till. Så får vi se sen vart vi landar. Och hur jag kommer ha det. Men som sagt, jag trivs väldigt bra i. Den här frisyren. Och i färgen. Och det vet ni ju sedan innan att jag haft den här färgen förut. Så att det är ju inget nytt liksom. Nu har jag lagt på färgen. Så här ser det ut då. Men nu ska jag låta det här sitta ett litet tag. Inte alldeles för länge, för att det är verkligen black. Och sen så ska vi tvätta bort det här. Ja. Jo, ska se om det var någon mer fråga. De många handlar ju om framtiden, så jag har liksom slagit ihop dem. Vad heter din valp och kan du visa den? Självklart. Min valp heter Benz. B-E-N-Z. Världens sötaste, gosigaste valp. Jag älskar han mer än allt. Ni ska få se. Han ligger och sover nu för en gångs skull. Så jag tänkte att jag låter han vila lite. Jag vill inte väcka han nu. Ni märkte ju han var i början. Han ville verkligen vara med. Men jag ska låta det här sitta lite. Och ska jag sen tvätta bort det. Och så ska vi gå ut och gå faktiskt. Jag och han. Han ska få lite mat och sen ska vi gå ut och gå. Gebens kvällsmat ganska sent. Eftersom att vi går och lägger oss ganska sent. Så det är av den naturliga anledningen. Ska du komma? Ska du komma? Kom hit.
Så, nu har jag färgat ögonbrynen. Vart väldigt nöjd. Och det här var väl egentligen allt för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte att det var mysigt att följa med mig nu när jag gjorde en liten get unready with me. Jag gillar ju de här videosarna. Alltså ibland lite mer än get ready with me. För att det är så vanligt med get ready with me's. Och jag är ju hudvårdstorsk, så att såklart är det här vi ska göra. Nu kommer jag på att jag inte har lagt kräm, för det skulle man göra efter det här. Och jag har gärna från Dermalogica, deras skin smoothing cream. Som jag bara lägger på som vanligt. Åh, min hy känns len efter de där peelpadsen. Så det känns ju bra. Åh, skönt. Och alltid skönt att borsta upp brynen efter man har lagt på kräm. Och sen har jag en liten läppmask ifrån Normal. Den här luktar verkligen jordgubb. Jag älskar den, den är jättehärlig. Jag brukar använda den som ett lepsil, men speciellt på kvällarna då. Så där, nu är jag helt klar, fräsch för att gå och lägga mig. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Vill ni veta mer om min utbildning jag går, så får ni jättegärna skriva en kommentar, för då skulle jag kunna göra en video om det. Kanske när det har gått ett litet tag, när jag har gått utbildningen, så jag kan berätta lite för er. Sen får ni jättegärna följa mig på min Instagram och på min TikTok, för att jag kommer vara väldigt aktiv nu i höst där. Kommer vara väldigt aktiv här på YouTube också, men på Instagram får ni följa mig varje dag. Så att jag lägger upp stories, reels och bilder. Och där har ni verkligen chans att påverka det jag lägger upp på Instagram och på TikTok. Men väldigt mycket också på YouTube. För att det är där jag kommunicerar med er på ett helt annat sätt än vad det blir på YouTube. För här blir det lite bredare, eller vad man ska säga. Så att jättegärna följ mig på min Instagram och på min TikTok. På min Instagram heter jag Hilda Hintze med två e på slutet. Och på min TikTok heter jag Hilda Hintze som vanligt, som jag heter här på YouTube. Men det här var allt för dagens video. Ni får det sätta bra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!